Tjenare! Tillbaka ut i skogen. Idag är jag på Rya Åsar. Tänkte ta en liten fin höstpromenad här. Det är den 15 oktober. Idag är det fint väder, det är blå himmel. Solen lyser, kanonfina färger. Annat var det igår. När jag var ute och gick i regnet. Vilka tvära kast alltså. Kolla här. Vilka fina höstfärger alltså. Det är fortfarande lite grönt och lite gult. Det är perfekt. Vilken timing. Ja, då vet ni vad som händer idag. Häng med om ni tycker det är intressant. Den hade man inte velat ha över sig när den välte. Det är rejält trä. Jag var lite upp för där. Fortsätt leden däråt. Konstigt att det stod en skylt här, men här har vi en fin utsiktsplats. Jag kanske inte var här. Nej, det var inte här. Det är längre upp. Det var därför det inte stod att det var en utsiktsplats. Oh.
den här. Vad är det som gick fel? Ja, jag visste att jag var rätt. Det var utsiktsplatsen. Men det var det lättare att se när alla löven har trillat av. Det var svårt att se ut där. Hoppas det blev någonting i kameran där. Det var lite folk där med, så jag kunde inte stå där och hålla på. De andra människorna måste ju också få ha sina liv. Flytta över dit så vi inte får solen i. Nu fortsätter jag runt här då. Sen det blir läge för lite lunch snart också. Då blir det en pasta bolognese. Mitt eget recept. Men den är ju redan färdiglagad, så att det finns en länk på den där. Ja, här fortsätter min stig neråt där. Men vi går där, det är en utkiksplats där, men vi går och tittar på den också. Ja, jag smet iväg från den där leden jag gick. Jag hoppade på en annan bit här, jag vet, det är rätt fin. Tänkte jag skulle äta i solen. Här har vi en fin grillplats här, men det är ju ingen sol där. Men här framme. Här har vi lite ängar och grejer. Se om vi kan få någon solig plats att sitta på. Med min lilla stol. Jag kan ju sitta var som helst. Och då tror alla, åh, nu har han gått och köpt en sån där dyr stol som alla andra har. Nej, det gjorde jag inte. Jag köpte en billig rackabajsare på de heter ju Trackmates. Det är ju, ja, så svårt för att komma ihåg namn ibland. Stadium Outlet. Jag har köpt en del grejer hos dem ibland. Alltså vandringsstavar och bland annat den här stolen. Jag har köpt lite shorts ibland och lite sånt. Funkar görbra. Det behöver inte vara det här allra dyraste grejerna som alla har liksom. Ja, givetvis, jag köper fina grejer ibland med. Men man kan inte bara ha sånt. Det blir ju olidligt. Det blir dyrt. Jag har frågan här om man behöver ta på sig jackan. Men jag tror faktiskt jag ska bara ha den på så. För säkerhets skull. Så man inte blir så kall. Bolognese.
köket. Blåste där uppe. Jag kommer ner här, det var fan. Det var lä här. Det var gött. Det trodde jag nästan inte. Nej, fint här uppe på Riosa faktiskt. Alltså det går här oftare. Oj, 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 vad gött det blir här i solen. Här är vattnet då. Där. Dra på så räcker det till en kopp kaffe. Har du med mig det? Och det har jag. Så har vi lite ordning på grejerna. Då är vi fram med kaffefiltret med. Och en kopp. Glömde jag kolla om det var några kossor i hagen, men det var ju öppet där borta. Där är det ju stängsel, så där nere kan de vara. Det är mycket folk här i skogarna med. Ett väldigt välbesökt område detta. Det är ju vackert här. Förstår att det är mycket folk som går här. Enkelt tillgängligt för alla boråsare liksom. Även för sådana som kommer utifrån också som vill komma hit. Det finns gott om parkeringar och allt möjligt. Tack vare ett väldigt fint område att gå på. Nu har vi snart kok här. Det är fantastiskt. Igår var det ju ett riktigt bösväder. Och idag är det hur fint som helst. Verkligen sådär varannan dagväder. Är närmare än någonsin nu. Det blir bra. Nu får vi på lite vatten i bolognesen. Skakar om så alla kryddor och allting kommer med. Så det inte ligger någon klump någonstans.
tar du luften. Lägger ner den där. Ja, då har jag locket där. Vi lägger den där. Så håller det värmen där. Så har vi kaffet. Gött med lite nybryggt kaffe. Oj, oj, oj. Vilken dag. Ja, vilka fina färger det är här ute i skogen med. Ställer vi den åt sidan lite där, kan den rinna ur i gräset. Sätter jag mig till detta. Så njuter jag efter kaffet i 10 minuter och sen är maten färdig. Skål på er. Åh, vad gött. Tänk om alla söndagar kunde vara så här fina. Ja, då var kaffet slut. Då ska vi se här hur det går med maten. Oj, oj, oj. Det ser mumsigt ut. Ser riktigt bra ut. Ja. Det är lite varm. Fantastiskt gott. Och så få sitta här i solen. Ja. Så där. Då har jag ätit. Se till att vi inte lämnar några spår. Och så kan man gå vidare. Så vi går och letar rätt på det här spåret jag gick. Det ska inte vara svårt att hitta. Jag vet. Jag vet ju vart det är. Jag har ju varit här förut. Åh. Vilken dag. Det skulle jag kunna suttit resten av dagen. Ah ja, nu fortsätter vi. Så där. Nu är vi tillbaka på våran stig igen. Här är Ramundstugan tror jag den heter. Björbostigan ligger där inne i skogen. Ah, här är så fint. Varför måste jag säga det hela tiden? Jo, för det är så fint. Ja. Den här lilla gården skulle man haft. Ja. Fantastiskt.
Björbostugan. Så, nu går vi på en bit av Sjuhäradsleden också. Det var länge sedan jag gick någon etapp på Sjuhäradsleden. Det kanske jag ska göra snart igen. Det är fint. Ja, håll utkik. Det kanske dyker upp. Man vet aldrig vad som händer här på kanalen. Så, då går faktiskt den här turen mot sitt slut. Jag vill inte heller att det ska ta slut, men här framme, på andra sidan den ängen där framme, där borta går jag ner en stig där till, där står min bil. Ibland brukar jag parkera här nere. Ja, gillar ni det ni har sett, glöm inte att ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att prenumerera. Tänk på att det är gratis. Kostar ingenting. Det är det som är så fiffigt med YouTube. Det kostar ingenting. Ja, mer än för oss då som gör alla grejerna. Vi ska hitta på massa nytt content och allt det här va. Men i alla fall, så är det. Det var allt för idag. Här är ett jättefint vindskydd också. Men här brukar det nästan alltid vara upptaget när man kommer. Det är, jag tror det är första gången jag går förbi här och det inte sitter någon här. Ja. Vi syns i nästa film. Ha det bra så länge. Hej hej.